Nu ska vi titta på rotationsvolymen som vi får genom att rotera en graf runt y-axeln. Så vi har alltså y-axeln och sen har vi någon funktion här. Ska ta kanske någon, ser ut sådär. Och så har vi AB här då. Okej, okay, så och då är det den här arean som är under kurvan här som vi ska rotera. Och när jag gör det så blir det ju någon slags tredimensionell sak här. Men lite svårare att rita den här. Den här ser väl lite gärna ut som en sån här sockerkaka. Jag kan tänka en sån här sockerkaka som ett hål i sig. Och ska vi räkna ut det, den här rotationsvolymen vi får då. Och hur ska vi göra då? För i det här fallet så man skulle kunna tänka sig att man skivar i jag skivar parallellt med y parallell med alltså snitt parallell med x-axeln. Så man får liksom horisontella skivor. Och det går att göra så, men det är knepigt. Det finns flera saker som blir knepiga här. Som ni ser så har vi den här är då grafen till f av x. Problemet är att räkna ut de här skivornas höjd här. Alltså höjden här är x-värdena. Och och då måste man i princip lösa ut x från vi har ett y-värde. Och så har vi då ska man lösa ut x från den här ekvationen. Och dessutom så finns det två stycken värden här. Så det finns flera problem med att göra skivor. Ibland så går det bra. När man har funktioner som har snygga inverser och sådär så går det bra. Men ofta så är det knepigt. Så här för rotation kring y-axeln så ska vi titta på en annan metod. Och det är så kallas cylindriska skal. Och det här kan man kan tänka sig på idén. Ni har kanske sett de här ryska dockorna. Matryoshka dockorna. Jag vet att man öppnar på dem och så finns det en mindre kopia av dockan inuti den större dockan. Så öppnar man den mindre dockan så blir det ytterligare så kan det vara massor av dockor inuti varandra. Och den idén ska vi använda här. Vi tänker oss att vi har våran och så har vi cylindrar. Cylindriska skal också. Så det här är bara skalet på om ni tänker på själva plåten i en plåtburk. Det är de volymerna. Inte volymen som burken innehåller. Utan bara själva plåten. Så här har vi y-axeln. Och så kan vi ställa sådana burkar innanför varandra och utanför då. Så här borta får vi en annan burk då. Och så finns det massor. Så de tättpackade här då. Helt perfekt tättpackade. Så att cylindriska skalet. Det är volymen av sådana här plåtskalet. Mängden plåtskal som vi får från den här burken.
Och så då har vi en sån då, burk. Och då kan vi ju kolla här då, vi har ju x-axeln här nere då, så att radien på den här burken, radien, det är det. Det är x menar jag. Vi har x-axeln. Och sen höjden på den här skalet här. Den här höjden här. Höjden, det är ja, det är ju höjden till kurvan här, kurvan. Det är för x. Och tjockleken. Det är den här tjockleken då på plåtens tjocklek då. Det är dx. Så att om vi har en sån plåtbörk, hur ska vi räkna ut volymen då? Jo, det enklaste är ju att man klipper upp den. Man klipper upp den ena sidan så här. Och så rätar man ut den. Du vet, om vi har en burk och så klipper vi upp den. Jag vet inte om det syns, men så blir det en rektangel av det hela. Så klipper vi upp burken så får vi en rektangel. Och längden på ena sidan, det är ju omkretsen runt där. Så det är omkrets då. Och sen har vi höjd. Ska vi säga höjden där. Och så har vi tjockleken. Så att den här dv här, det är omkrets gånger höjd gånger tjocklek. Det är volymerna. Det blir som ett rätblock. Väldigt tunt rätblock. Omkretsen, vad är det då? Ja, det är ju 2 pi r som är omkretsen. Och r, det är ju, det var ju x det. Så det är 2 pi x. Och höjden var f av x. Och tjockleken var dx. Så att det är då det här infinitesimala cylindriska skalets volym. Och totala volymen får vi genom att summera alla sådana skal. Alla sådana här matryoska dockor som inuti varandra. Och här har vi då, gränserna är ju a och b. Och så har vi 2 pi x, f av x, dx. Så det är idén om rotation kring y-axeln med cylindriska skalan.